Ah.
Look at all the red light.
Get the big one up to me, so did I get a small cap out of the chair? Oh,
så kan han bara se hur jag kom upp. Hej! Och vad säger han? Det är inga dumt att gå runt och visa hur det är till vem som har kämpat ur det här kämpa. Thank you.
Oh.